Om du jobbar med huvudpersonens olika lager, då kommer du skapa en otroligt intressant huvudperson. Hur gör du det då? Ja, det får du reda på i det här klippet. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt i den här serien. Och om du vill se alla avsnitt så klicka på länken här nere. Men nu, Protagonistens olika lager. Det finns vissa saker som du lär dig i den här kanalen som kommer ta ditt skrivande till nya nivåer. Det här är en av dem. Huvudpersonens olika lager, eller ”protagonisten” som vi säger, vi romanförfattare. Och vad är då det här? Jo, det är helt enkelt att vi modellerar vår huvudperson, vår protagonist, utifrån hur människor är i vanliga livet. Det är ju så att vi säger inte allt vi tänker och, kanske det viktigaste, vi känner inte riktigt oss själva. Vi har inte helt full koll på vem vi är, vilka vi är, vad vi gör, vad vi säger, vad det betyder för andra. Vi ska dela upp den här protagonisten i två olika kategorier. Du kan jobba med en protagonist som har skillnad mellan utsida och insida, det vill säga att den är medveten om vad den håller inom sig och vad den säger utåt. Eller GÖR utåt. Till exempel, Vad kul det ska bli att flytta ihop, sa jag. Jag vet inte varför jag sa det. Men det lät väl bra och jag visste att han skulle bli glad. Då får en protagonist en helt annan attityd inom sig mot vad hon eller han har utåt. Och det skapar intresse hos läsaren. Läsaren gillar de här lagen för det betyder att protagonisten är som en vanlig människa och jag är inte helt säker på vad jag har protagonisten. Hon blir mer spännande, intressant. Jag vill följa henne. Och sen, det kanske är ännu mer intressant, har vi protagonisten som är helt omedveten om sin utsida och insida, vad den signalerar. Låt oss ta ett exempel. Här har vi en protagonist vars yttre inte riktigt synkar med hennes inre, hennes själv Bild är en helt annan än den hon ger utåt. Varför var du så taskig mot min pappa igår? Va? Han blev ledsen. Vadå? Vi pratade bara lite om hur det är att resa i Grekland. Nej, så var det inte. Vad yrade hon om? Festen igår var perfekt. Jag hade varit artig och belevad. Här ser du en protagonist som blir ganska intressant. Vi skulle vilja följa den här, eller hur? För den här protagonisten har ju inte koll. Det kommer skapas problem omkring den här protagonisten. Och det är fördelen med att jobba med protagonistens olika lager. Du behöver inte vara så storyorienterad orienterad hela tiden. Du kan vara mer karaktärsorienterad. För karaktären bär i sig själv en story. Och nu ska du få göra en övning för att ytterligare ta dig in i det här tänkandet. Här ska du få jobba med medveten skillnad mellan utsida och insida. Det vill säga, det är en protagonist som säger en sak, men tänker i en helt annan riktning. Jag skriver början på dialogen, så kan du fortsätta den. Vad kul att du blir tomte år igen, Veronica. Ja, väldigt, sa jag och satte på mig tomtekläderna. Då har du förhoppningsvis fått en insikt i hur du kan jobba med protagonistens olika lager. Och jag vet att när du har tagit till dig det här fullt ut så kommer det få otrolig effekt, positiv effekt, på ditt romanskrivande. Så lycka till med den!